tjejerna tillbaka till vårat läger. Vi sitter här och har det som en camping. Elden brinner, det är gott med mat. Vi ser den här fönstren där, det ser ut som åtta. Vi ser den, du kommer här. Kom igen, ner i fart. Men faktum är att detta är faktiskt OMK. Detta är en bilklubbens näraste gård. Vi sitter här och myser, vi har våra pils. Alla tjejer, de pris med våra pils. Kom igen. Svänger. Vi åker med bilen, det kommer en truten. Vi ser alla grejer, det är stort och truten. Vi ser alla grejer, det är runt här kring. Vi ser tallen där, den går ut i spring. Vi ser alla tallen där ut i spring. Den går ut i tvåren, den går ut i våren. Nu ser ut i våren, nu kommer vi kring. Vi kör en gång till, det kommer vi kring, ja! Jag tror fan inte frälsa. Jag tror inte frälsa men nu hade det. Idag så hade vi en utställning i parken. Det var en massa bilar överallt. Över marken. Alla folken de trivdes så bra. Vi hade en väldigt god afternoon idag. Kom igen. Du ser den där kvällen, du ser den som idag. Vi kommer igen, vi backar en gång dag. Du kan inte tro det, det kan inte gå. Men en gång till. Det är bara att gå tillbaka igen. Vi kör. Okej. Okay. Elden brinner fortfarande. Vi har kvar våran spirit inom oss. Alla vi håller. Vi häller med. Vi kommer igen imorgon kväll. Kom igen. Kom igen.